Ta chansen att bekanta dig med Växjös rika kulturliv. Kulturnatten är årets största kulturhändelse i Växjö. Sista lördagen i januari. Kom till Växjö centrum och upplev musik, teater, konst, litteratur, dans, foto, film, hantverk och mycket annat. Det mesta är gratis. Kulturnatten samordnas av Växjö kommun. Från mitten av januari kan du hämta ditt programblad på Stadsbiblioteket eller gå in på www.växjö.se/kulturnatten. Du kan också ladda ner appen Kulturnatten Växjö gratis på App Store eller Android Market. Alla är välkomna. Du kommer väl? Ni får vara lite försiktiga så ni inte får något i huvudet, va? Të gjithë jeni të mirëseardhëm. Të presim edhe ty. Everyone is welcome. So, see you there. Svi su dobrodošli. Dolazite li vi?